Ja, alltså Mina tankar, precis som så många andra, är... att ju Man tänker ju på, på familjen, 39-åringens familj och den 12-årige pojken som faktiskt mm. har sett sin pappa bli i princip avrättad. Det är ju klart det här kommer ju sätta spår i honom resten av hans liv. Det är klart det, är det första mm. man tänker på. det. Mm. Ja, Ett oerhört trauma. Det känns på något sätt som att en, en ja ah, det, det har ju hänt tidigare också, men det är ändå en ny gräns som passeras. Det här är då enligt våra uppgifter någon som säger åt ett ungdomsgäng och svaret blir att man skjuter ihjäl honom inför ögonen på, på sin son. Ja, alltså Vi har ju sett en brutalitet och hänsynslöshet bland unga som har vapen tidigare, men nu har vi ju passerat ännu en gräns. Det räcker alltså med att du säger till en person som har vapen på sig att ungdomar går omkring beväpnade på det här sättet. Och när man då kanske blir arg, man kanske inte tål en tillsägelse istället för att gå därifrån, som kanske är det vanligaste, då, så tar man alltså fram ett vapen och skjuter eh, hänsynslöst. Man bryr sig inte om att den här personen eh, kommer att dö. Eh, den här lättkränktheten den här, eh, det har vi ju sett tidigare bland unga. Men polisen säger ju också att det är alldeles för många vapen som florerar. idag mm. Unga människor går omkring med en Glock, kanske inte automatvapen. Men Ta fram en pistol som de har i sin ficka. Och nu vet vi inte så mycket vem som ligger bakom Det Men det kan mycket väl vara unga som är under mm. 15 som har, som har gjort mm. det här. Men vi ska också komma ihåg då att den här 39-åriga pappan gjorde precis det som tidigare rikspolischefen Anders Thornberg sa. Att polisen kan inte lösa gängkriminaliteten själva. Vi måste göra det här som ett kollektiv. Hela samhället måste mm. hjälpa till. Den här pappan försökte hjälpa till. Det kostade honom livet. Ja, och samtidigt så vet ju polisen om att det är ett enormt attitydproblem idag bland unga och även då kriminella. Eh, man har noll konsekvenstänk. Man vill markera, man vill skrämma, man vill visa sin makt. Och återigen, var kommer alla vapen ifrån? Varför har de här unga alltså, går runt med vapen? För Det har de ju haft uppenbarligen här. Så att, så att polisen... ja, Det går ju emot vartannat, helt klart. Mm. det här. Men, men vad blir Konsekvenserna av detta. För, alltså, om samhället ska ta sitt ansvar, om det, liksom, folk ska ha civilkrasch, det kommer man inte våga ha nu. Nej, jag tycker vad jag har sett när jag har sett gängkriminella ute och folk har varit jätterädda att säga ifrån. Nu kommer ju folk definitivt inte våga säga ifrån längre. För det här det är, ju, det är ju någonting som många har befarat mm. länge. Att för att du säger ifrån så blir du skjuten. Och nu har det alltså hänt. Dessutom framför en 12-årig pojke. Alltså man har inga spärrar och det vet vi sedan tidigare att många av de här gängkriminella, jag har träffat flera av dem, eh, de är avtrubbade. De det berörs inte. De kanske är höga på, mm. på narkotika. Just den här totala likgiltigheten inför ett människoliv. Mm. Eh, och nu vet vi inte om de här har en kriminell bakgrund som har gjorts med misstänks för det här. Men det är ändå en attityd bland unga idag att man, eh, man tål inte att någon säger till dem, tillrättavisar dem. Det, det, det är många som inte gör det idag. Mm. Och nu kommer ju inte folk våga säga ifrån heller, tror jag efter det här, eller många kommer inte göra det. Vad tror du om polisens möjlighet att lösa det här? Med tanke på att Med tanke Det sker vid 18-tiden i närheten av Skärholmen centrum. Borde finnas många vittnen? Jag tror de inom kort kommer att gripa de här. Det här är nog ett ungdomsgäng som förmodligen många känner till i området. Vi vet ju också att den senaste tiden har det varit flera skjutningar i Skärholmen. Så sen som i början av mars så var det en man i 20-årsåldern års som sköts ihjäl i Skärholmen. Jag tror att inom dagen eller senaste kväll så kommer man gripa de här ungdomarna. För Skärholmen är rätt så litet och detta verkar ju såklart inte vara ett planerat mord. Så, så jag tror polisen kommer, kommer att gripa dem ganska snabbt. Mm. Vi kommer såklart att följa polisens arbete under dagen och just nu går ju tankarna såklart mm. till den här 12 pojken och hans familj och nära. Tack så jättemycket Therese Cedergren för att du kom till oss.